spänning. Ja. Så här var det. Ja, det var roligt att det var så många som kom. Det var sämre att det var lite kallt. Det blir svårt att göra många grejer och asfalten är så kall. Men jag ska inte skylla från oss jävla mycket, utan vi gör väl det bästa av situationen. Men det var roligt att det kom så många i alla fall. Så jag tror vi kör igång så inte vi håller på att flusa. Kommer det här då?
Nej. Jag måste så säga det, fan, det var guppigare än jag trodde det här, men ja, vi får se. Det är ju en kust av det, men jag har aldrig kört den förut. Det häftigaste. På en gång. Okej. Då blir jag inte. Du har fan inte duktig att köra. Ja, det är. Ja, men. Sen får man inte köra på skolan. Så då frågar du, vi ska ju inte. Vi går inte. Nej. Kom.